Ja, då har regeringens budget kommit och vi på Västenska handelskammaren har tittat igenom den och kommit fram med några sammanfattande punkter. Det kommer ta längre tid för Sverige att uppnå en fossilfri fordonsflotta med den liggande budgeten. Över en natt så förändrar man förutsättningarna för miljöbonus på bilar och det gör att det kommer vara dyrare att köpa elbilar i framtiden. Det här är ett dilemma för konsumenter som kanske har planerat sitt fordonsköp, men också för branschen som behöver långsiktighet och veta om vilka spelregler som gäller. Vi hade välkomnat en dialog med branschen för att på bästa sätt uppnå de klimatmål som landet har. Vi vill verkligen berömma för satsningar på laddinfrastruktur. Det har varit efterfrågat och efterlängtat. Och vi välkomnar också att man ser hamnar som en central punkt i satsningarna på framtidens eldrift. Både vad det gäller fartyg men också tunga fordon. Och då är det är väldigt glädjande att vi i Västsverige har Skandinaviens största hamn, Göteborgs Hamn. Där har man ett projekt som heter Transero. Det är ett samarbete mellan Stena Line, AB Volvo och Göteborgs Hamn. Detta för att elektrifiera tunga fordon och fordons, eh, fartygsanlöp. Vi ser också gärna att man ser, tänker i stråk och bygger ut laddinfrastrukturen för tunga fordon längs med stråk i hela landet. Det var våra snabba sammanfattningar. Det kommer säkert mera framöver. Tack så mycket.